Årets kock är ju verkligen den främsta tävlingen inom matlagning i Sverige, det får vi inte glömma. Den enda stora tävlingen med de här höga kraven. Och du har verkligen möjligheten att skapa dig ditt eget namn, din egen profil, vem du är som matlagare. Vinner Årets kock, då blir ju väldigt eftertraktad. Man får göra andra saker, träffa andra människor, man får göra andra uppdrag. Årets kock har ju varit en stor del av ens liv, både innan man vann och efteråt. Att vinna tävlingen var ju fantastiskt. Det blev en form av dörröppnare och har ju varit en väldigt viktig tävling genom historien för svensk gastronomi. Årets kock betyder mycket för branschen som gör att den hela tiden går framåt. Det är ju här vi sätter vem som är svensk mästare, vem som har mest kunskap och vad vi faktiskt vill ha på krogen. Utan Årets kock hade inte vår restaurangbransch varit där den är idag faktiskt. Titeln Årets kock gör ju att man får ett erkännande i branschen. Framförallt är ju ändå Sveriges största matlagningstävling.